Då ska vi se på det här telefonabonnemanget. Hur många minuter kan Natalia som mest prata i telefonen per månad innan alternativ 1 blir billigast? Så alternativ 1, det är ju en fast kostnad på 500 kronor per månad. Alternativ 2, det är att betala 200 plus 1,50 per minut. Där T är antal ringda minuter. Sådär. Och då vill vi att det här ska vara mindre än det där. Alltså, vi vill ha en olikhet som ser ut på det där sättet. Sen så tar jag då minus 200 på båda sidor här. För att kunna lösa ut T så får jag att 300 är större än 1,50 gånger T. Och så delar jag med 1,50. Delar med 1,50. Och 300 delat med 1,50, det är 200 större än T. Så jag vill skriva T först och då ska spetsen vara mot T och så 200. Så T är mindre än 200. Så svar. Om Natalia ringer mindre än 200 minuter är alternativ 2 billigare. Sådär.